Det där får du sköta själv. Okay. God morgon allihopa. Jag var tvungen att till och med sätta ner kameran idag när jag skulle börja, bara för att jag skakar. Så jag vet inte hur mycket det syns på kameran, men alltså mina händer så här skakar. Idag så ska vi åka till TubeCon. Det ska bli jättekul, alltså helt ärligt. Som det här är någonting som jag verkligen har sett fram emot. Men ändå idag när jag vaknade upp så var det bara... Så jag känner bara inte för att gå ur sängen. Och mitt hjärta bara dunkar. Och jag är skakis. Och nu ska jag åka en buss. Vi ska åka till på TubeCon-bussen allihopa. Till staden. Och det kommer ta typ 9 timmar eller någonting. 8 timmar. Så nu har jag bestämt mig att jag ska försöka... tänka mindfulness, jag ska försöka tänka positivt. Och man kommer ingenstans om man bara ska gömma sig för allting man är rädd för. Man måste utmana sig. Och för mig är det en jävla utmaning just nu. Och ens lämna den här lägenheten. Och ännu mindre åka en buss. Så att det är det jag ska göra. Och jag ska försöka ha kul. Och vi ska ta med er. Hej, hon här. Hej. Oj, vad jobbigt sen. Nu ska vi gå i alla fall. Den här väskan är så tung, det är inte klokt. Men jag har en iPad, 2 datorer med mig. Du har så jävla mycket grejer alltså. Ja, och så kommer den datorn som vi tar med. Så vi måste... så här, tech geeks. Ja, det är verkligen. Ska vi ta fram den? Kom igen! Ser du någonting? Jo, där. TubeCon. 12. 12? 17, ska vi se. 17. Dit upp ska vi. Ska det bli kul? Ja, jag är bara jävligt hungrig just nu, men det ska bli kul. Vi har sallad som vi ska käka på bussen. Alltså, jag var taggad. Jag vet inte. Typ sen i... Vad var det? Onsdags eller tisdags eller någonting. Det är alltid kul att träffa alla. Det är typ nice. Mm. Det är roligt. Och sen ska vi träffa er. Ja, det ska bli kul. Tack. Marcel hörs överallt. Hörs jag överallt? Hej! Hey. Förlåt. Jag vet inte att du smakar. Hur är läget? Det är bra, det ska bli så jäkla kul. Jag saknat det här. Ja, men alltså när man är såhär, man blir peppad för det var ju länge sedan. Mm. Det var jättelänge sedan, så det är såhär, nu träffar man alla igen. Hur är läget? Det är bra. Det är bra, vilken jacka du har. Alltså jag älskar. Jag var med och köpte det. Så Felsis är vår reseledare, hon ser jävligt officiell ut. Jag heter Joel. Joel heter du. Vad fan ser du? Du får inte följa med så det här. Jaha, det här var synd. Jag heter Konrad. Du är avcheckad. Tack. Och här. Jävlar, hon har asmycket med sig. Ja, men jag visste inte vad jag skulle välja. Hon tog allt. Det fungerar så. Det är okej, okay, det är okej. Okay. Jag är dålig på med det. Ska du äta din? Jag ska äta, men jag fick en liten nocco här av Joel. Shout out till Joel Wetzel. Kan du visa ditt ansikte, Joel? Hej! Tack för... Vi har 7 timmar på den här bussen. Nu har vi klarat av 1,5. Ja, och jag hatar att åka buss. Så att, hur fördriver man tiden på buss? Massera mig. Ja, nu ska komma att massera mig. I 5 timmar. I 5 timmar. Då kommer du få ont. Ja, du gör ju till och med. Jag får ju ont bara du så här. Ja, men jag klämde ju på en nerv. Hon är väldigt stel just där. Ja, eller hela ryggen. Har du en fläck? Det är sån här mobilfläck där. Alltså jag är aldrig förvånad. Snälla röra honom typ i ögonbrynet. Nej, tack. Hur fördriver man tiden på så här buss i 7 timmar? Åh gud, du håller på med mobilen. Eller hänger med Marcel Landing. Fördriver tiden en macka en timme. Ja, men... Är det ens möjligt? Det var Beas tips. Har inte du sett hur långsamt det äter? Du är som Emma, jag äter allting i typ 10 minuter. Och hon har typ så här börjat äta och så är jag klar. Jag måste njuta. Men man får, ju snabbare du äter desto mer kan du äta. Jag vill typ väga 78. Det är typ så här min ideal. Nej, jag väger 75. Nej, jag väger typ 72 alltså. Jag väger fett lite alltså. Ja, för din längd är det jätteliten. Så jag vill väga typ 78 och så det är min ideal. Eller 78, det är bra. Hur fördriver man tid på en buss?
Man gör en hemmagjord... Det är ingen deal, så du är med i mikrofon. Jag vet inte. Det är jättelång tid kvar, känns som. Ja, alltså jag dör. Jättejobbigt. Men kul. Jobbigt, men kul. Alltså det kommer vara värt det till slut. Ja, det är helt övertygad om. När vi kommer fram, vet du vad som händer då? Nej. Då ska vi äta mat. Oh! Jag har känt den här tjejen jättelänge faktiskt. Vi har typ känt varandra i 3 år. Ja, så att, men nu är hon YouTuber också. Ja, och jag hjälpte er massor med att klippa i början. Faktiskt. Ja. Du gav mig oss mycket tips, tror jag. Ja. Du var med i ett klipp också. Det är med i mest. Ja, så att hon är känd. Oh, ja. Jag är tjejen i hissen. Ja, precis. Hon som blir misshandlad i en hiss. Det är jag. Ja. Det är bra att trycka upp en kamera. Alltså, jag älskar att göra så. Alltså, det är så kul. Hur blir man stor på musical? Jag gjorde det jag själv tyckte om och var med själv, tror jag. Har du en massa tips? Framförallt att vara sig själv och våga sticka ut. Och att ett litet tekniskt tips är att typ, tänka på vad man ska göra. Och, alltså lyssna på musiken och tänka igenom. Jag har ju speciella saker som jag brukar göra. Något som de ofta sjunger är typ think. Alltså tänk. Vad gör du då? Ja, det gör så. Alltså... Känner jag Daniel H. Hur kom du på det namnet? Vad är det för dig? Idhage. Det är mitt efternamn. Idhage. Säg ditt efternamn. Idhage. Ja, jag bara Idhage. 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 Ut i vår hage där mesa skolan. Idhage. Jag tror att vi har jämfört med. Det är därför du skötar själv. Jag kan hjälpa. Här var tung det var. Det såg jättelätt ut. Okej, nu är vi och har en paus. Eller vi ska ha en timme, tror jag. 50 minuters paus, wow. Alltså. Och käka lite mat. Jag är så sjukt opepp. Alltså, jag är typ åksjuk eller någonting. Ja, du mår jätteindulast. Alltså, det är typ som att vara bakis eller någonting. Jag vet inte, det är jättekonstigt. Men du har suttit och redigerat. Samtidigt alltså mitt huvud vägen. Och min mage är fucked, alltså. Jag har så ont i det. Men faktiskt... Jag vill ha cola. Jag hoppas att cola där. Ja, jag har cola här ju. Men jag vill ha riktig cola, inte någon zero nu. Nu får jag socker. Okej, okay, behöver socker. Men vi ska ta och köpa någonting med. Lite chicken nuggets. Framtiden. Han var cool där. Känner du dig cool nu? Shit, vad cool det. Jag har Marcells glasses. De var fan coola på dig, det gillar jag. Okej, här. Ett snick. Marcell, får jag med dig? Tumma upp för dem. Jag gillar dem. Åh, oh shit, nu har jag fått i mig socker och salt från Donken. Fan vad nice. Så nu mår jag lite bättre i alla fall. Åh, oh, wow. Fortfarande så här. Ont i huvudet och i magen, men lite bättre. Nice. Typ, nu är det bara typ 2 timmar kvar. Tjena med. Är det bra eller? Ja. Oh. Ja, det är bra, det är bra. Framme fuck my life, alltså. I Halmstad någonstans. Alltså jag har blivit så grillad på den här bussen. Han har mått jätteilla, men nu ska vi äta mat. Ja, jag är inte så hungrig. Men det är bra med luft, alltså. Jag behöver luft. Okej, okay, nu har vi kommit hit som sagt. Vi har käkat lite och är på väg till den stora arenan. Jag tror han väger sig att det är precis sådär 50-60 kilo för mycket för att kunna göra något sånt. Okej, man kommer upp så tar vi ett av. Men det är jättesnett. Alltså, fan vad coolt. Jag vill kunna göra så här. Jag kunde göra så länge sedan när jag var cheerleader, men nu skulle jag inte kunna göra det. Fan vad coolt. Ha det kul! Ja, faktiskt. Jag har gått runt och kikat runt lite där. Där är det också hörnet, där är det såhär live-grejs.
svenska livestreamen. Alltså det är skitnice där. Nice. Skitmysigt med matta och grejer. Det är ändå stort så här. Coolt att det finns här, det två våningar på arenan. Eller hur? Det är så här, ja, nu blir man riktigt så här pepp liksom, när man ser allt här. Och man är så glad att man är. Vad tycker du? Är det bra? I love it. Ja, det är Joel! Den här vägen bort händer sig. Snabbare, kör mot den! Okej, jag andas. Det känns som att den kommer ramla av. Ja, eller hur? Det gör det. Alltså jag tycker det ser jävligt fett ut. Eller såhär, får man jämföra med förra året så var det väldigt avskalat. Och nu är det massa grejer. Så jag tycker fan det är nice. Verkligen, man hör folk som gör grunden. Men det är massa grejer. Alla filmar här bakom. Ja. Så ja, det finns massa folk här nere. Stora kolonier på alla små myror typ. Men vi ska ta och åka hem nu. Eller precis. Hem. Vi ska åka till vårt hotell nu. För att det inte ska bli för sent så alltid till vloggen här. Och, så glöm inte att gilla det här videoklippet. Och prenumerera om ni inte redan gör det. Så att ni får se hela TubeCon-resan och alla andra vloggar. Och klicka på den lilla klockan. Glöm inte det. Så att ni får allt. Mm-hmm. Och imorgon kommer vi filma dag 2 på TubeCon. Ja. Så den får ni inte missa heller. Det ska bli skitspännande verkligen. Alltså, ja. Ha det så bra allihopa. Hej då.